Inte ens i Sydsudan där det ändå är vanligt förekommande med undernäring, sett så mycket undernäring som jag har gjort i Jemen. Det var en liten flicka som kom till en av våra mobila kliniker som var 6 månader gammal och vägde bara 2 kilo. Som är en normal födelsevikt i Sverige, är kanske 3,5-4 kilo. Det var en väldigt mager, skelettliknande. Apatisk och ointresserad av omgivningen. Civilbefolkningen är alltid de som kommer, som får betala priset av konflikter. Och inte minst barnen då. Så det kändes definitivt att det var värt att vi var där och att det var viktigt att vi var där. Och att det gör en enormt stor skillnad för den här befolkningen som annars knappt hade haft tillgång till sjukvård alls. Också att Jemen verkligen är en glömd humanitär kris som där det krävs oerhört stora resurser och att ge vård till de här internflyktingarna i deras närområde så att det blir tillgängligt för dem är också gör ju väldigt stor skillnad.